Ja, då hälsar jag hjärtligt välkomna till Helmia Arena och Sunne. Och här kommer vi att bjuda på hockey i Division 3 Värmland mellan lagarna Sunne IK och gästande Kristinehamns HT. Och Kristinehamn ställer upp med följande lag. Målvakterna nummer 1 Gustav Bergström och nummer 15 Sebastian Weidenhag. I första linjen så har vi spelarna nummer 3 Olle Larsson, nummer 2 Patrik Solberg, 10 Viktor Svensson, 24 Oskar Andersson och nummer 6 Jakob Larsson. I andra linjen nummer 8 Erik Harsen, nummer 4 Andreas Söderberg, nummer 11 Linus Olofsson, nummer 22 Anton Tepp och nummer 19 Adam Lindgren. I tredje linjen så har vi spelarna nummer 26 Tom Lundberg, nummer 5 Nils Wahlstedt, nummer 7 Jack Kabenram, nummer 23 Jack Herholm och nummer 17 Peter Virtanen. Och i fjärde linjen så har vi nummer 16 Andreas Sundell. Sunne ställer upp med följande lag. Målvakterna nummer 1 Viktor Svan och nummer 35 Emanuel Olsson. I första linjen så har vi spelarna nummer 16 Patrik Olsson och nummer 10 Johan Berntsen, 88 Erik Berntsen, nummer 19 Niklas Skog och nummer 25 Erik Olsson. I andra linjen nummer 11 Marcus Grönqvist, nummer 4 Oskar Hadlund, nummer 17 Tobias Fors, nummer 21 Niklas Hjalmarsson och nummer 29 Andreas Dahlgren-Kröpper. Och i tredje linjen nummer 7 David Seiser, 55 Magnus Karlsson, nummer 8 Tim Widström, nummer 9 Stefan Olsson och nummer 14 Anton Larsson. Och som extra spelare i fjärde linjen så har vi nummer 3 Viktor Karlsson och nummer 18 Robin Vignell. Och huvuddomare i kvällens match är Andreas Wikström som assisteras av linjemännen Jakob Blomqvist och Olle Wallén. Och där var första perioden igång. Och det här är också den allra sista seriematchen ska sägas. Inte sista matchen för säsongen kanske, men i alla fall i den här serien. Och där sist hade vi skott från Jakob Larsson i Kristinehamn. Offside.
där kommer vi att få matchens första utvisning. Som kommer att drabba Sunne, och det är nummer 10 Johan Berntsen som får 2 minuter för elbowing. Och det var tiden 1:50. Och vi får det första powerplay också så här långt. Johan Berntsen utvisas 2 minuter 1:50. Och Kristinehamn tar ledningen i matchen, och målskytten var nummer 24 Oskar Andersson. Och tiden för det målet var 1:54. Kristinehamn tar ledningen med 0-1. Målskytt nummer 24 Oskar Andersson, assisterad av nummer 3 Olle Larsson. Och tid 1:54. Och vi ska lägga till en assistpoäng på Kristinehamns mål, och det ska noteras på nummer 3 Olle Larsson. Och tiden var alltså 1:54. Kristinehamn ökar på sin ledning till 0-2, och målskytten den här gången var nummer 22 Anton Tepp, och tiden var 2:20. Kristinehamn ökar på till 0-2. Målskytt nummer 22 Anton Tepp, assisterad av nummer 11 Linus Olofsson och nummer 19 Adam Lindgren. Och tid 2:20. Ja, då ska vi lägga till assistpoäng på Kristinehamns andra mål. Och de ska noteras på nummer 11 Linus Olofsson och nummer 19 Adam Lindgren. Och tiden var 2:20. Thank you.
Ja, där har vi matchens andra utvisning som den här gången kommer att drabba Kristinehamn. Och det är nummer 6, Jakob Larsson, som får 2 minuter för highsticking. Och tiden var 4:16. Kristinehamn spelare nummer 6, Jakob Larsson, utvisas 2 minuter highsticking. Tid 4:16. Kristinehamn åter fulltaligt. Yeah.
Offside. Icing. Yeah.
på icing. Ja, vi har en ny utvisning på gång som kommer att drabba Kristinehamn den här gången. Och det är Kristinehamns nummer 3, Olle Larsson, som utvisas 2 minuter för interference. Tiden 18.04. Här var det reducerat till 1-2 för Sunne och målskytten var nummer 16, Patrik Olsson. Som sköt en skott ända från blå linjen. Och tiden för målet var 18.45. Så nu reducerar till 1-2. Målskytt nummer 25 Erik Olsson, assisterad av nummer 88 Erik Berntsen och nummer 16 Patrik Olsson. Och tid 18.45. Ja, då får vi ta och korrigera målskytten, för det var ingen mindre än nummer 25 Erik Olsson. Och han var assisterad av nummer 88 Erik Berntsen och nummer 16 Patrik Olsson. Och återstår mindre än en minut av första perioden.
där var första perioden slut och vi har ställningen 1-2 så här långt. Första perioden. Där ökar Kristinehamn på till 1-3 och vi återkommer alldeles strax med uppgift om målskytt och assisterande. Ja, det var mycket diskussioner om det här. Vi får ta och återkomma till slutresultatet. Men det verkar som att man har valt att döma mål för Sunnes puck som gick in i målet och studsade ut igen. Och även backat klockan. Det innebär i så fall att Sunne har kvitterat. Ja, Sunne tillbaka till målet och gör alltså kvitterar till 2-2. Och målskytt, där var nummer 11, Marcus Grönqvist utan assist. Och tid 1-0-2. Ja, då har vi alltså backat klockan till 1-0-2. Och man väljer då att döma mål för Sunnes puck där. Och det målet görs då av nummer 11, Marcus Grönqvist. Så Sunne har alltså kvitterat till 2-2.
Icing. Thank you.
Där har vi en ny utvisning på Kristinehamn. Och det är spelare nummer 16, Andreas Sundell, som utvisas 2 minuter för slashing. Tiden 8:15. Kristinehamn spelar nummer 16, Andreas Sundell, utvisas 2 minuter slashing. Tid 8:15. Och Kristinehamn åter fulltaligt. Thank you.
Ja, nu har vi en ny utvisning på gång som denna gång kommer att drabba Sunnes nummer 9, Stefan Olsson, som får 2 minuter för tripping, tiden 11:34. Sunnes spelare nummer 9, Stefan Olsson, utvisas 2 minuter tripping, tid 11:34. Och så nu åter fulltaligt.
tar Sunne ledningen i matchen med 3-2. Och där gick det så fort så det var svårt att hinna med och se vem som gjorde det målet. Men en liten kvalificerad gissning så här långt innan vi vet helt säkert är att det kan vara nummer 21. Och i så fall är det Niklas Hjalmarsson. Men som sagt, jag är långt ifrån säker. Vi får avvakta domsluten. Och tiden för målet var 18:26. Ja, där tar Sunne ledningen i matchen med 3-2 målskytt. Nummer 21, Niklas Hjalmarsson. Och han assisterades av nummer 25, Erik Olsson. Och 88, Erik Bergsjö. Och tid 18:26. Ja, vi hade tiden 18:26 och mycket riktigt, det var nummer 21 som gjorde målet, alltså Niklas Hjalmarsson. Och han var assisterad av nummer 25, Erik Olsson, och nummer 88, Erik Berntsen. Och då återstår det en minut av andra perioden. Där hade vi skott och avslut av Johan Berntsen. Thank you.
Icing. Icing. Thank you.
där ökar Sunne på sin ledning till 4-2. Och målskytten var nummer 9, Stefan Olsson. Och tiden för det målet var 4:59. Sunne kanske leder till 4-2. Målskytt nummer 9, Stefan Olsson, assisterad av nummer 8, Tim Lidström. Och tid 4:59. Och vi ska lägga till ett assistpoäng på Stefan Olssons mål. Och det ska noteras på nummer 8, Tim Lidström. Då har Kristinehamn begärt timeout, ser det ut som. Ja, det har de. Kristinehamn har begärt timeout. Time. Thank you.
har vi en ny utvisning på Sunne och det är nummer 16, Patrik Olsson, som får 2 minuter för holding. Tiden 9:35. Och Sunne åter fulltaligt. Där ökar Sunne på till 5-2 och målskytten var nummer 17, Tobias Fors. Och tiden för målet var 12.50 och ingenting annat. 5-2 alltså så här långt till Sunne. Nummer 17, Tobias Fors, och assisterades av nummer 21, Niklas Hjalmarsson. På tiden 12.50. Ja, då hade vi tiden 12.50 och ingenting annat. Så Sunne ökar på till 5-2 genom nummer 17, Tobias Fors.
Och han var också assisterad av nummer 21, Niklas Hjalmarsson. Där ökar summan på ytterligare till 6-2. Och där gick det lite fort, så det var svårt att hinna med och se vem som var sist på den pucken. Nummer 20, Erik Olsson, assisterad av nummer 10, Johan Berntsen, och 88, Erik Berntsen. Och tid 13.53. Ja, då hade vi tiden 13.53. Då summer jag på till 6-2 genom nummer 25, Erik Olsson. Och han var assisterad av nummer 10, Johan Berntsen, och nummer 88, Erik Berntsen.
Ja, då återstår det 2 minuter av ordinarie matchtid. Av den tredje perioden återstår 2 minuter. Ja, det är den sista seriematchen för SEK. Nu väntar det playoff och det dröjer ända till tisdagen den 17 februari. Då SIK ska börja borta mot förstunden okänd motståndare då serien i Örebro inte klar. Returmatchen hemma fredag 20 februari och eventuellt en tredje match där blir borta söndag 22 februari. Ja, som vi hörde där så kommer Sunne att få spela playoffspel inför kvalet till division 2. Och det kommer att börja borta den 17 februari. Och för dagen så har vi inget lag då serien inte är klar borta i Västmanland. Och det kommer att bli ett returmöte hemma den 20. Anpassning. Ja, och den 20 ska alltså vara en fredag. Och om det är så att det behövs en tredje och avgörande match, då kommer den att spelas borta på söndagen den 22. Vi kommer att återkomma om det så fort som jag har ytterligare information. Offside. Där var matchen slut som alltså vinns av Sunne med siffrorna 6-2. Och vi tar en liten kort upprepning att Sunne kommer alltså få spela playoffspel inför kvalserien till division 2. Och de matcherna kommer att börja borta redan den 17 februari, den tisdag. Och i nuvarande stund så vet vi alltså inte mot vilket lag då serien inte är klar. Och returmöte kommer att ske hemma här i Helga Arena på fredagen den 20 februari. Och eventuellt om det är så att det behövs en tredje och avgörande matchomgång, då kommer den att spelas borta redan den 22 februari för Sunnes del. Och mer information om det inom kort på våra hemsidor. Och det här var sista seriematchen för Sunne.